Dags för ett parti roliga rosetter! Boom! Det är mitt älsklingsspel! Varje spelpjäs är en liten söt rosett! Härligt! Får man stampa fötterna? Jag gillar spel där man får stampa. Så här! Stamp, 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 stamp. Åh, kul! Stamp, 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 stamp. Au! De där rosetterna klär är verkligen jättig. Jag trodde att alla visste hur man spelar roliga rosetter. Jag kanske skulle ha förklarat reglerna först. Blondén, kan du hitta på något annat att göra? Självklart kan jag det. Det är tv-dags! Ja! Nu kopplar vi av och tittar på mitt älsklingsprogram. Stina går hem. TV? Vad är tv? Låter det som en massa poppande popcorn, fast det smakar gott och läckert. Inte direkt. Det är en historia som man kan titta på om och om igen. Där uppe. Sätt igång programmet, Lustig. Absolut. Ja! Åh, vad söt! Ah, läskig sköldpadda! Finns det någon bro? Jag måste gömma mig! Stäng av tvn! Det skrämmer trollvar! Läskig fågel! Ingen fara, Kalle. Den läskiga dinosaurien är borta. Och titta, trollvar! Den lilla sköldpaddan är också borta. Va? Vad bra. Som det ska vara. Vi kanske inte borde titta på tv. Kan du komma på något annat, Långben? Jag kommer inte på någonting. Förutom att gå omkring och följa varandra. Just det! Följa John! Den leken kan jag. Hurra! Okej, allihopa. Då kör vi! Får jag vara ledare? Jo, varsågod! Okej, allesamman. Gör som jag gör. Det är Pegasus vingar. Jag gillar leken. En utomhuslek som alla förstår. Bra val, Långben. Tack, Mimi. Tipptopp, fullmåne. Vad tjusigt. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi yla. Det var verkligen kul. Tipptopp, övernattningen går jättebra. Vad ska vi göra nu då? Jag tror att de redan vet vad de ska göra. Nu sover vi lite. Sov gott! Prenumerera för att se fler videor och titta på Disney Junior för att få se alla dina favoritserier.